Jag vill chatta. Alltid. Nej, det vill jag inte. Inte alltid. Men mellan 8 och 17 så chattar jag väldigt gärna. Dels på Facebook. Är ni inte vän med oss på Facebook så blir det. Vi har www.facebook.com/slavskompaniet. Eller så kan man chatta med oss på Skype. Då är det slavskompaniet.karlstad som är vårt namn på Skype. Slavskompaniet.karlstad. Fast vi ligger i Forshaga. Men vi låg i Karlstad förut. Och Forshaga och Karlstad sitter ihop. Så att det, ja. Så att Facebook eller Skype. Jättegärna chatta. Jättemånga som gör det. Men vill man bolla idéer om cymbaler, trumpinnar, skinn, uppsättning, whatever. Så är det bara att shoot. Dock vill vi helst inte ha konkreta prisfrågor eller leveransfrågor och så vidare, för att det blir väldigt rörigt att hålla reda på. Så de hänvisar vi till info@slagverkskompaniet.se, alltså vår infomail. Och sen kan jag även passa på att säga att det är väldigt många som, vi har ju fruktansvärt mycket vänner på Facebook och vi är väldigt aktiva på Facebook, och det finns de som ställer frågor eller liknande genom att använda kommentera på en bild eller skriva på våran vägg där eller någonting. Och det är lite rörigt. Jag försöker hålla koll, men varje morgon eller hela dagarna så har vi mängder med sådana notifications. Så att det vore jättenice om man vill ha svar, garanterat svar på sin fråga, så ställ den på chatten eller så skickar ni mail. Då är det klockrent, för vi vill ju inte missa något. Det vore ju trist. Eller hur? Så att chatta gärna. 8 till 17 på vardagar med mig.